El regalo que le trajo la Karen. Un pele Rastaman forever. Rastaman, ah. Hay mangatunga lingas. A mangatunga linga. Para catch the government bus. They have to take the minibus instead. Minibus? Yeah. Rastafari. Rastafari. Yeah. Bueno, aquí Karen de visita. Salud. Mañana nos vamos a ir al extranjero. Uy, sí, pero señora. Karen me regaló esa gorra. Muy bueno. Sí, está bueno el regalo. Sí. Perfecto, por el. Le vamos a sembrar regalo más seguido, porque eso. Hello, Restman. I feel like Jimmy Cliff. Jimmy Cliff. Country boy. Aquí Pele va a conducir. Pele Rastafari Liquid. A ver. Sí. Pele Tres Tiota. Karen, nos vamos al norte. ¿Cómo se llama? Azuzval. Sí. Ay, me pegué en la cabeza. Ay, pausa aquí en dónde, ¿cómo se llama aquí? Tenebru. Pausa de reggae. Pausa de reggae. Bueno. Hit the road, Jack. Bon nom. Oh, no. Ya se va. En varios caribes, inmigrantes del Caribe. Bueno, ¿qué fecha es hoy día? Sí, es el 25. 25, ya. Sí. De noviembre del 2002. No, de octubre. Octubre del 2002. Exacto. Ecco come papà mi filt. Ne di papà. Che deve fare papà? Ja, visst. Så, jag får mycket kyl. Det är inte kallt ute heller. Nej, det är inte kallt. Det är det absolut inte kallt. Se, du har sett bara ögonen här. Mm. Vänta på ner lilla morsan. Karen, aquí. Separándonos para el bautismo. Claro. Aquí viene Nélida con el trajecito del niño. A ver. Ya, claro. Vamos a trabajar. Packa bilen. Jag sätter in pojken. Det är regnigt dag i Sundsvall idag. Jag tror det är regnigt dag i hela Sverige. Finns det någon pojke? Det är Ylvas. Det är Pers syster som kommer. Och i rusket. Det är Madre. Ja, men då kör vi då. Ja. Gå in på den här sidan där det funkar. Tjena Ylva. Hej. Jag har lite ont om kameramän. Ni ska också vara med.
är det framme. Så att du blir Miguel och Stefanie. Som får vara kameran. Ja, om Miguel kan... Sätta på det. Ja. Han blir så förskräckt. Så här. Vi ska se den här underbara dressen här som har på sig. Nej, det där är fel. Se på lite detaljer här. Ja, nu är det på. Ja, då filmar du. Mira då. Det är små skor här. Jättesöta. Oj. Fina. Mamma gjort. Ja, mamma gjort, ja. Det har mamma gjort, ja. Nej, no, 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 Ska jag alltså trycka ner lite? Ja. Och sen nu. Ja. Ska vi ta en till? Så att okay, ja. Det är en gruppspel. Ja, just det. Och så The People blir först. Så. Ska vi stå på... Jaha. Nej, det blev ingen. Vänta, ska jag ta kort? Ja, det var ju... Men det första blev det. Och då följer väl Gud, mor och Gud form jag fram också till dopunkten. Titta så långt fram som möjligt. Nu ska vi knäppa våra händer och så ska vi be för det här vattnet så att det blir ett riktigt livets dopvatten med kraft. Gud vår Fader, vi tackar dig för att du i dopets källa låter det vatten strömma fram som ger världen liv. Sänd ditt ord och din ande så att det barn som nu ska döpas i detta vatten blir renad från synd och skuld. Föd honom till ett nytt liv i Kristus och förena honom med ditt folk. För vår Herre Jesu Kristi skull. Amen. Och nu ska vi allesammans resa oss upp. Och så ska vi tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig.
himmelens och jordens skapare. Vi tror och på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heligas samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då ska jag be för våra. Kom vi titta på vad det här som finns. Edvin Fredrik Kleif, jag döper dig i Faderns, i Sonens och i den helige Andes namn. Ja, vi vill rädda för synen också. Det var en sån här en väldigt fin dopklänning det här som man får hålla hårt i, annars glider man ur. Nu ska vi be Gud att han hjälper Edvin i hela livet att leva i dopets kärlek och dopets ljus. Ja, det är inte så många här idag, men vi ska gå runt. Hej på dig. Här står en som har ett öga bara, tror jag. Och en liten röd prick är det också. Ja, visst. Och Jesus Kristus, han säger så här att den som i mitt namn tar emot ett sånt här litet barn, den tar emot mig. Så viktigt är barnet. Det visste vi ju redan. Barnen är det viktigaste vi har. Vår mening och vår framtid. Och så ska vi se så att det går för det här. Idag känns det som att det är väldigt skönt att tända ljus. Både för att ljuset skingrar mörkret och ljuset också står för värme. Men främst står ljuset för kärleken ifrån Jesus Kristus och förebild för honom som är världens ljus. Och idag för Edvin, för hans nya liv. Det är jättefina när de är jättegod saffranbröd. Och så det här äppelkaka. Ja, det här är allra finast. Gott. Sune. Så presenterna.
Linda, hur mår du? Mår du bra? Ja, kissen. Oj, vad fin kissen. Oj. Ja, få hälsa här. Ja. Ja, vi ska gå ut med Edvin på promenad i grannskapet här. Så ser det ut här. En härligt höstdag, eller hur? Ja, det är härligt. Härligt. Nu. Vad är det? Jätte. Det är ju arkitekt. Jätte.